Ja, vi har fått ett amerikanskt valresultat. I alla fall vad gäller presidentvalet och även senaten kan vi slå fast att det blir en seger för Trump och Republikanerna och en seger som är större än vad opinionsmätningarna innan visade. Vad gäller representanthuset pekar väl det mesta på att Republikanerna tar hem även den, men här ska man lägga till att det fortfarande finns ett visst mått av osäkerhet, så att vi får helt enkelt vänta in den slutgiltiga rösträkningen innan vi kan få ett resultat där. Och det man kan säga då om det här är att med en republikansk sweep då, som man kallar det, så blir det enklare för Trump att driva igenom sin politik. Och det han har kommunicerat är ju mångt och mycket då skattesänkningar för företag och hushåll. Sen är såklart också globalt sett då det här med tullar har ju hamnat väldigt mycket i fokus. Men man kan ju säga då om den här politiken införs så riskerar ju det då att leda till en högre amerikansk inflation. Och tittar man på marknadsrörelserna här under morgonen och förmiddagen så är det ju det temat som marknaden i mångt och mycket handlar på. Och det följer ju det här då så kallade Trump-trade-temat som vi även sett under oktober. Så det vi ser är högre amerikanska räntor, en brantare räntekurva, det vill säga att långa räntor stiger mer än de korta, högre inflationsförväntningar i marknaden och då givet förväntan om sänkta bolagsskatter gör ju även att börsen får stöd av det. Så att vi ser kraftiga uppgångar framför allt för amerikanska småbolag. Tittar vi på reaktionen i resten av världen kan man notera att Europa är ju tolkningen lite mer dyster. Där kan man väl säga att marknaden räknar med då att Trumps politik kommer vara negativ för europeisk export och tillväxt. Och därmed då med en svagare tillväxt så ser marknaden då att centralbanken då ECB kommer behöva att leverera fler räntesänkningar för att stötta upp ekonomin. Så till skillnad mot USA ser vi faktiskt att korta räntor i Europa och även i Sverige faktiskt sjunker något. Däremot, och det går väl lite stick i stäv kanske med då reaktionen i räntemarknaden, är ju att europeiska och även svenska börsen faktiskt är lite upp. Men här kan det då utöver det här så att säga negativa tillväxtspåret som man har i räntemarknaden, så kan det ju vara bara det faktum att vi nu har ett tydligt resultat som minskar oron i marknaden och därmed också ger en viss positiv effekt till börserna. Tittar vi på valutamarknaden så har vi sett en kraftig dollarförstärkning och det är också i spåren då av att marknaden räknar med då ett högre amerikanskt ränteläge än tidigare. Däremot kan man notera för den svenska kronan, som sagt, den har tappat mycket mot dollarn, men mot euron så förhåller den sig stabil, vilket man får se som positivt då i det här sammanhanget.